Vi gör ju de här förändringarna bara för att vi tror på att det ska bli bra, självklart, i slutändan. Vi gör det inte bara för att vi ska göra det, utan vi tror ju verkligen på att med de här förändringarna som vi gör nu, med just inriktningen på fler träningar, lite längre träningar, fortfarande med hög kvalitet, att vi ska kunna komma ett steg vidare och verkligen detta ska ta oss till den visionen som vi har och kunna ta ett SM-guld igen och kunna komma ut i gruppspelet i Europa. Det är jag som har satt mig och tittat, men sen med mycket samtal med både ledare och tränare och spelare och även fotbollsutskottet som jag hela tiden har en kommunikation med och som jag bollar lite saker med också. Så jag har väl sett vissa saker som jag tycker då skulle vara väldigt viktigt att försöka förändra lite grann eller förbättra lite grann, ska jag säga då. Och det är väl lite grann just om man tittar på träningsfilosofin lite grann i A-laget, att vi får lite fler träningar, kanske lite längre träningar, men framförallt också lite där som svensk fotboll ligger efter lite grann är ju faktiskt i, om man tittar europeiska mått då, i maxlöpningar, att vi ligger på ett högre tempo i 90 minuter med just det som jag nämnde, fler löpningar, fler djupledslöpningar i högsta tempo. Där måste man kanske titta lite grann då som vi har gjort nu också tillsammans också med vår nya tränare Jörgen nu också, Lennartsson, att vi kommer upp ett steg där. Detta blir ju självklart en process, man kan inte hoppa från en nivå till en sån högre nivå direkt, utan det får ju bli lite trappsteg uppåt så att säga, så att vi förbättrar oss där. Plus det är också att vi verkligen lägger mycket mer fokus också på den individuella träningen och utveckla individen själv. Det vet man också att individen, spelaren själv, är otroligt intresserad av att få fokus på sig själv, att kunna utveckla sig själv i den här processen som varje spelare är. Sen är det väl just akademin har jag väl försökt att satt mig in i så pass mycket som jag har haft tid också. Och där är vi ju duktiga. Vi har ju en bra akademiverksamhet, men ska försöka skruva lite grann där också, självklart på försöka få fram lite fler talanger också, eller försöka få upp lite fler, ska jag säga, i A-truppen. Och där också titta lite grann på hur gör vi det. Hur ska vi göra det och vad ska vi förbättra där också? Men det är som sagt saker som vi är duktiga på, men överallt kan man alltid skruva på lite saker. Jag kommer ju aldrig att lägga mig i en laguttagning, jag kommer aldrig att lägga mig i någonting sådant. Självklart kommer Jörgen och jag hela tiden ha en dialog och en kommunikation om spelartruppen, om spelare in, spelare ut, saker som händer hela tiden. Sen är ju jag väldigt intresserad självklart att hela tiden vara med. Se hur utvecklas laget liksom och där vet jag ju att Jörgen är väldigt öppen och intresserad och vill gärna ha en kommunikation också. Vad alla andra också tycker och ser lite grann så att vi verkligen blir ett team där också tillsammans med de andra tränarna som märker vi någonting som kanske inte är jättebra. Även jag ska försöka se lite mer träningar än vad jag har hunnit nu. Nu tycker jag ändå att jag har kommit in. Så då blir ju den dialogen och den kommunikationen som vi har kommer ju alltid vara väldigt tät. Det är ju en klubb där vi står i näringskedjan idag. Så vi är ju verkligen behov av att utveckla våra talanger också ända ner från akademin. Där vi är väldigt duktiga också att ta in, vi är duktiga att få fram spelare ur akademin, hämta spelare i 17, 18, 19 års åldern som kanske är 1-2 år i akademin, kommer upp i A-laget. Men att vi blir lite skarpare och lite bättre ändå i det här upplägget som vi har nu och göra och köra den här individuella träningen på plan med filmning och klippning och video och allting. Så att spelarna verkligen känner också att man jobbar för deras utveckling.
Och därför tror jag också att det steget som vi har tagit nu med det här, att vi också kommer i alla fall inte ha svårare att knyta till oss de bättre juniorerna till Blåvitt. Det har ju varit ganska mycket fokus på den skandinaviska, nordiska marknaden ju. Sverige, Norge, Danmark, Island ju. Där ska vi fortsätta vara väldigt starka. Och det har vi väldigt bra koll. Det är ju det som kanske är det lättaste för oss också att scouta. Sverige, Norge, Danmark. Island till en viss del också är ju lite svårare självklart. Det är inte lika lätt att ta bilen bara och åka och titta. Men samtidigt så måste man se utvecklingen lite grann också. Att vi kanske måste utvidga oss lite mer till lite nyare marknader. Men ändå vara självklart väldigt noga med det vi gör. Där är det ju alltid lite svårare att scouta. Om man ser, ser man till de spelare som vi gärna vill ha in. Vi vill ju självklart ha in tekniskt väldigt duktiga spelare, löpstarka spelare, snabba spelare. Ska vi räkna upp allting så förstår vi också att det inte alltid är så himla lätt att hitta de spelarna på typ skandinavisk marknad eller så. För de spelarna är självklart inte bara vi som är ute efter. Utan de spelarna är oftast på väg ut till övriga Europa. Och därför så är det viktigt att vi kanske tittar lite grann mot nya marknader som typ Afrika som inte Blåvitt riktigt har varit i förut. Men är väldigt noga med kanske just språket, karaktär, att man hittar spelare då som verkligen kommer ifrån ska jag inte säga länder, men i alla fall sådana kulturer så att det inte blir så svårt att integrera de här. Kanske även lite grann som jag tycker är en intressant marknad också i USA. Som också har utvecklats otroligt mycket och där är det ju absolut inget problem med språket och inte heller just inställningen. Liksom. För den amerikanska inställningen där är också väldigt, de är vana att jobba och slita och kämpa och har även i de sista åren utvecklats väldigt mycket tekniskt och taktiskt. Alltså vi vill ju ha två spelare på varje position. Det är ju grund... tanken bakom det hela. Det får vi se lite grann sen precis när vi sitter i slutändan liksom på transferfönstret nu också när det börjar bli matchen hur hela läget ser ut i truppen. Det kan ju dyka upp skador, det kan dyka upp det ena och det andra liksom. Men tanken är att vi ska ha två i varje position och sen får vi se lite grann sen när fönstret öppnar till sommaren igen och vi kommer in i Euroleague-kval och allting. Hur har våren sett ut? Hur har truppen sett ut? Har vi skador? Behöver vi några mer förstärkningar? Men just nu så att säga, när vi går in i säsongen och när vi när fönstret slår igen sen, men helst mycket tidigare också så att Jörgen verkligen har truppen i sin helhet och kan jobba med den i ett par månader utan att vi får in för många spelare väldigt sent i fönstret i mars. Så ska vi ha 22. Backlinjen har vi egentligen redan 8 stycken spelare. Så där har vi 2 på varje position. Mitten är det väl lite grann att vi saknar en kantspelare. Sen saknar vi framförallt centrala, vilket har försvunnit rätt många nu ifrån oss. Men det är flera stycken som vi pratar med just nu som är på väg in också. Där har jag stora förväntningar på att vi ska kunna lösa detta inom en ganska snar framtid. Anfallare är det väl fortfarande möjligtvis en anfallare som vi skulle kunna vara intresserade av att ta in. Ja, alltså först Billy kanske, Nordström, som har gjort väldigt bra i år, tagit ett stort steg. Vänsterback kan även spela mittback, har gjort en del i U19 också. Bra vänsterfot, bra spelförståelse, som sagt en spelare som har ett stort potential och som vi hoppas och tror kan ta ett stort steg till när han får vara med i A-truppen fullt ut och vara med en hel försäsong. Sen Carl Bohm som är ska säga, kantspelare, höger eller vänster, kreativ, ganska snabb spelare. Offensivt väldigt duktig. En mot en skapar en hel del.
stor arbetskapacitet. Så det är också en spelare som vi tror att kan ta med träningen nu med A-truppen, med hela försäsongen, också ta ett stort kliv framåt. Målsättningen kommer ju att ligga kvar som den har legat de åren före nu också, att vi ska vara bland de tre bästa så att vi kommer ut och kan spela Europaspel. Men samtidigt ska vi ju vara med i toppen och försöka ta SM-guld. Så har det ju varit året förut också. Har man inte den målsättningen i Blåvitt så är ju det fel också. Men vi ska verkligen klara av topp tre. Men sen ska vi vara med i toppstriden och slåss om SM-guld.